Ja, imorgon kväll så fortsätter Indiana Jones äventyr. Lördagskvällen i TV4 går mot sitt slut. Tidigare ikväll så var det premiär för Claes Åkessons nya program där han hade besök av de legendariska 56-orna, de här sportstjärnorna vi aldrig lär glömma. Och du som inte såg programmet har en ny chans imorgon eftermiddag klockan 13:15. Och söndag eftermiddagen i TV4 har en hel del att bjuda på. 14:45 så följer vi med på inspelningen av Clint Eastwoods senaste film I skottlinjen, som är en thriller. Och 16:45, ja, då repriserar vi den här dokumentären om tungviktsboxaren Mike Tyson. Tyson, en mästares fall. Imorgon, eller idag ska vi kanske säga, så är det den internationella FN-dagen, flaggdag alltså. Vi tackar för ikväll och önskar godnatt. På återseende imorgon.